välkommen tillbaka till kanalen. Det var några veckor sedan jag spelade in, men ni kommer ändå se de här videorna i september förmodligen. Och anledningen är att jag jobbar på Systembolaget och där måste man vara märkesneutral. Så att jag får inte göra reklam för olika typer av öl så länge jag jobbar där. Och just nu jobbar jag över sommaren. Men i alla fall, den idioten har i alla fall samarbete med Lövstabruk bryggeri. Och de har gjort en ny flaska öl i Sungenanda då. Och ja, det är en riktigt klassisk tjock flaska. Kökflaska heter det. Klassisk svensk långburk, pass på flaska. En lager. Ovanligt att det är lager. Tråkigt, men det behövs nu när det är sommar. Ja, jag har inte kollat upp smaksättningar och sånt där, utan jag får bara gå på känsla helt enkelt. Och långburksflaskan ser ut sådär. Fruktansvärt jävla sungenaktig, och ni ser att det är sungen och det är Lövsta bruk bryggeri. Och eftersom jag har två personer i influerande som har humor i sin anda, som är kopplade till Hälsingland. Sungen har stuga i Hälsingland, och sen kör vi Ingmar som kommer från Hälsingland. Så nu kör vi. Det börjar vara tass i käften. Det är 7 eller 8 idag. Ja, det kanske är. Jag vet inte. Men någon av dagarna i juli är i alla fall. Så att vi hugger in. Den jäveln ska vi ta. Jobben sådär. Och vi fyller på. Jag har inte tidigare provat någonting från Lövsta bruk. Provar inte varför, men så kan det vara. Eller det kanske jag har. Den loggan känns lite bekant. Nej, jag får avvakta. Så kan det vara. Vi gör som min god vän Johan Linnarsson. Vi tar det ofta. Jag har precis duschat och jag doppar näsan i skummet. Ja, det doftar inte fula i alla fall. Lite... Det kan inte vara möjligt. Lite karamell, lite choklad, fast det är konstigt i lager. Jag tycker den verkar fräsch, men det är något karamelligt i alla fall. Lite landsortsfyllda. Öltält, fast med fina kransar. God till hennes nåds boudoir. William Shakespeare. Nej, jag vet inte. Jag påminner om någonting. Nästan Newcastle, fast det är ju för fan ale. Det är nog karamelligt i alla fall. Och nu kommer lite malt också. Ja, landsortsfyllda i alla fall. Hej. Ja, lite klövigt, lite blommigt. Lite knäckigt, lite knäckebröd, lite blommigt framförallt. Det här är inte trodde, men här eller? Lite apelsin, lite citrusskal, men framförallt blommig. Oj, det var väldigt god. Jäklar. Oj. Fantastiskt. Nej, det var kvalitet på det här. Du, vad är det för halt förresten? Jag glömde kolla. 5,0. Ja. Det känns som att det är lite mer tryck i den. Smaken och så bara... Så det känns inte som att det är en 5,0. Nej, det här ska jag njuta av. Det här var en riktig överraskning. Oj.
Svårbrunt, men jag kommer inte dra på här. 4,6 av 5. Bra jobbat, Lövsta bruk. Sången, ja, du dricker ju mest. Men ja, i alla fall, bra jobbat. Gå på gåsar.